Jag brukar se på allt, TV 1000-falt. Jag går och lägger mig med Ylva Marie. Jag funderar på att skaffa hund eller så, men det blir inte lätt med min ekonomi. Men när jag tänker på de gånger då hon är här känns det bra ändå. Och när hon tar min hand, när hon tar min hand, då hör jag fåglar sjunga och marken börjar att gunga. Jag antar att det låter löjligt men möjligt. Wow, wow, wow. Håll mig och lova mig, stanna världen en stund. Kan inte stanna, men vart ska jag gå? Hur jag gör blir det fel ändå. Och när jag ser, och när hon ler, wow, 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 då hör jag fåglar sjunga, marken börjar att gunga. Jag antar att det låter mesigt men gesigt. Wow, wow, wow.